Charlotte Kalla, hur känns formen inför Sochi? Jag tycker att det känns ganska bra. Men den riktiga formtoppen hoppas jag kommer om några dagar när tävlingen drar igång. Det pratas ju mycket om någon sorts ovanlig valla du har under skidorna. Vad har du för kommentar till det? Det vet jag inte. Det sägs att du har tandkräm under som valla. Det där får du nog ta med någon annan, det vill jag inte svara på. Charlotte, har du tandkräm? Charlotte? Alltså det är alltså tandkräm ni vallar skidorna med. Vad gör ni? Varför